Donald Trump vann det amerikanska presidentvalet, vilket för många svenskar framstår fullständigt obegripligt. But he's a billionaire. Hur har fenomenet Trump egentligen bevakats i svensk media? Är den svenska bilden av republikanerna verkligen nyanserad? Och vad händer med ett samhälle vars medier försöker fostra medborgarna i högre grad än informera dem? Dessa frågor tar jag upp i veckans video Förstå Trump! Information till dig som följt valet i svensk media. Jag har varken kampanjkassa eller public service budget och min videoproduktion är därför helt beroende av ert generösa och frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att nyansera svensk samhällsdebatt. För idag talar jag om demokrati, demagogi och om Donald Trump. Häng med! Låt mig redan inledningsvis understryka att denna video varken försvarar eller angriper Donald Trump. Jag tycker personligen att Donald Trump ofta beter sig som en tölp, och jag har tidigare skrivit om vilken skada pöbeln som stormade Kapitolium år 2021 orsakade. Jag är även fullt införstådd med att Donald Trump ofta både överdriver och ljuger. I know words, I have the best words. Detta ändrar dock inte på det faktum att svensk media gestaltar både Trump och republikanerna på ett så häpnadsväckande tendensiöst sätt att valrörelsen blivit obegriplig för de svenskar som uteslutande följt valet i etablerade svenska medier. Därför har jag tillsammans med ett research-team sammanställt en stor mängd kompletterande information om både demokrater, republikaner och om Donald Trump som helt har utelämnats i den svenska bevakningen. Syftet med detta är inte att propagera för Trump utan att bidra med en nyansering som helt saknas i Sverige och att därigenom kanske göra valresultatet mindre obegripligt. Sverige har en lång tradition av socialdemokratisk kollektivistisk politik, vilket påverkar svenskarnas syn på andra länder. Den amerikanska demokratin som sätter individens egen makt framför statlig omfördelningspolitik har därför ofta uppfattats som osolidarisk eller till och med kallhamrad. Denna kulturskillnad gör det svårt för svenskar att förstå det amerikanska kynnet och har inneburit att svenska medier varit kritiska mot USA i allmänhet och mot de konservativa republikanerna i synnerhet. Till exempel utmålades Ronald Reagan som en fara för världsfreden. George Bush Sr. framställdes som en opportunistisk odugling och George W. Bush avfärdades som en obildbar vapendåre. Det är mot denna bakgrund som den bullriga republikanska affärsmannen Donald Trump nu utmålas som den värsta av dem alla och därför skildras som allt från Hitler till djävulen själv, bokstavligt talat. I linje med svensk omfördelningspolitik ifrågasatte även Sveriges Televisions reporter Peter Arvett år 2016 Trumps lämplighet som president med hänvisning till hans förmögenhet. What's the purpose of you coming here? To support Donald Trump. But he's a billionaire. Are you too a billionaire? Även årets valvaka i Sveriges Television präglades av värdeladdade omdömen, där
Kamalas svaga siffror både beskrevs som illavarslande och där förhoppningen om en comeback beskrevs som ett mirakel. Det är ett tecken, ett illavarslande tecken på att Donald Trump stärker sina stöd i glesbygd medan Kamala Harris inte lyckas stärka sitt stöd i städerna. Finns något hopp att komma tillbaka för Kamala Harris. Men det går ju väldigt trögt och det är verkligen någon form av mirakel som måste ske. TV4 brydde sig inte ens om att försöka framstå neutrala och lät sin utrikeskommentator Rolf Porseryd okommenterat beskriva demokraternas kampanj som vi. Tidigt i somras när Biden var kvar, då ledde väl Trump med någonting 20 poäng. På samma sätt solidariserar sig även den svenska dagspressen med demokraterna. När Sveriges 2 stora dagstidningar publicerade påkostade utrikesreportage med ambitionen att förstå Trumps väljare valde Dagens Nyheter att fokusera på opioidmissbrukare och en man som åt ekorrar, medan Svenska Dagbladets reportage rubriksattes med frågan “Är detta en sekt?” Dessa utstuderade vinklar visar att man inte alls är intresserad av att förstå Trumps väljare utan att reportagen är designade för att förstärka det existerande narrativ som utmålar alla republikaner som galningar. Parallellt med detta valdes texter som skildrade normala republikaners åsikter bort i sådan utsträckning att Svenska Dagbladets USA-korrespondent Malin Ekman sa upp sig i protest redan i valrörelsens början. Jag upptäckte ett skifte under hösten där jag inte längre kunde uttrycka mig på samma sätt. Jag inte kunde skriva mina journalistiska texter, berätta för läsarna vad jag ser och vad jag hör och vad människor berättar för mig. Utan allting skulle tillrättaläggas och även citat ansågs problematiska. Jag ombads till och med att redigera citat i vissa fall därför att man ansåg att intervjupersoner sa kontroversiella saker. Även Socialdemokraternas partiledare Magdalena Andersson valde att ta publikfriande ställning för demokraterna, vilket hon på typiskt revisionistiskt sätt sedan påstod att även Stefan Löfven hade gjort. Och du har ju då tagit ställning för Kamala Harris. Varför är det viktigt för dig att ta ställning för en av kandidaterna? Nej, men det är ju så uppenbart så att säga, stora skillnader och betyder så mycket för USA men också för Europa. Stefan Löfven tog ju väldigt tydlig ställning för Hillary Clinton 2016. Så. Maria Malmö Stenergard, suckade du lite nu eller? Nej, men 2020 så var ju Stefan Löfven väldigt tydlig med att han inte ville ta ställning. Utrikesminister Stenergard har rätt, för i den förra amerikanska valrörelsen skrev nämligen Löfven: “Jag får ofta frågan vem jag hade röstat på i valet. Den frågan är lätt att besvara. Det är det amerikanska folket som ska avgöra valet, utan inblandning utifrån.” Av precis detta skäl tvingades Andersson därför på karaktäristiskt socialdemokratiskt vis att tvärvända när valresultatet väl blev känt, och betonade då istället plötsligt vikten av att knyta nära relationer med Trump. Nu har amerikanska folket valt Donald Trump till president och här är det viktigt att den svenska regeringen och hela EU knyter nära relationer med Trump. Denna chockerade ryckighet betyder inte nödvändigtvis att svenska politiker och medier är medvetna om sin ideologiska slagsida, men den bidrar sannolikt till deras oförmåga att tolka verkligheten. För detta partiska mönster upprepas nämligen i fråga efter fråga när det gäller det amerikanska valet. Och i synnerhet när det gäller Donald Trump. En bärande kritik mot Donald Trump är att han vägrade att acceptera valnederlaget år 2021. Detta är sant, och det är fullständigt oacceptabelt. Trump uppmanade dock aldrig sin publik att storma Kapitolium,
utan sa faktiskt återkommande och ordagrant att han förväntade sig en peaceful and patriotic march. I know that everyone here will soon be marching over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard. Trots detta bär Trump ett tungt ansvar eftersom hans vägran att acceptera valresultatet eldade på folkmassorna och ledde till en tragedi för hela det demokratiska systemet. I detta avseende har Trumps kritiker alldeles rätt. Det är ju första gången i amerikansk historia som vi nu har en presidentkandidat som ju inte accepterar den mest grundläggande spelregeln i en demokrati, nämligen att man erkänner att man har förlorat när man har förlorat. Det är dock inte första gången som en amerikansk presidentkandidat inte accepterar ett valresultat, för både Hillary Clinton och en hel serie högt uppsatta demokratiska politiker vägrade faktiskt att acceptera valförlusten till Trump år 2016. You can run the best campaign, you can even become the nominee, and you can have the election stolen from you. He knows he's an illegitimate president. He knows. There are still legitimate concerns over the integrity of our elections. 10 of the 29 electoral votes cast by Florida were cast by electors not lawfully certified. Mr. President, I object to the certificate from the state of Georgia on the grounds that the electoral votes were not... There's no debate. I object to a certificate from the state of North Carolina. I object because people are horrified. I object. I've objected to the counting of the electoral votes of the state of Ohio. I object to the certificate from the state of Alabama. I object to the 15 votes from the state of North Carolina because of the massive voter suppression and the closing of voting. I have an objection to the electoral votes. The objection is in writing, and I don't care that it is not signed by a member of the Senate. Faktum är att demokraternas presidentkandidat Al Gore redan år 2000 in i det sista vägrade att acceptera sin förlust mot den republikanske George W. Bush med ett långt rättsligt efterspel som konsekvens. Jag försöker med detta på inget sätt att förminska Trumps ansvar, men konstaterar att vägran, protester och motstånd alltid har förekommit inom amerikansk politik. Men inget av detta återges i svensk media. Trump kritiseras även återkommande för vulgära angrepp på sina meningsmotståndare. Detta är sant, och det är även någonting som jag personligen vänder mig emot. Well, we have some of the dumbest leaders in the world. We have losers. We have losers. They're losers. They're just losers. We have very stupid people. We have stupid leadership. How stupid are our leaders? Hillary Clinton was the single worst Secretary of State in the history of this country. I think Jeb is a nice person. He's very low energy. I'm not used to that kind of a person. He put glasses on so people will think he's smart. And it just doesn't work. Det finns utan tvekan både fler och värre exempel på Trumps förolämpningar, och för den intresserade har The New York Times sammanställt en kolossal lista över exakt alla förolämpningar som Trump har hävt ur sig. Men även Trump och Trumps supporters angrips med förolämpningar som ofta faktiskt är än mer vulgära än Trumps egna. Helt nyligen kallade till exempel president Joe Biden Trumps supportrar för sopor. The only garbage I see floating out there is his supporters. Strax innan detta kallade Kamala Harris Trump för fascist. Do you think Donald Trump is a fascist? Yes, I do. Yes, I do. I samma veva jämförde Hillary Clinton på fullaste allvar ett av Trumps kampanjmöten med Tredje riket. Trump actually reenacting the Madison Square Garden rally in 1939. Neo-Nazis, fascists in America. Jämförelsen mellan Trumps kampanjmöte och nazistmötet upprepades sedan av stora delar av amerikansk vänstermedia. That jamboree happening right now, you see it there on your screen, in that place is particularly chilling
Because in 1939, more than 20,000 supporters of a different fascist leader, Adolf Hitler, packed the Garden for a so-called pro-America rally. What was billed as a pro-American event in New York City was actually a Nazi rally that drew 20,000 people to Madison Square Garden. Last night, a similar number of people packed the same venue where Donald Trump and some of his strongest supporters delivered a very nationalistic and sometimes overtly racist message. MSNBC har återkommande kallat Trump auktoritär och beskrivit honom som ett rent existentiellt hot mot demokratin. This is a guy who is literally running as an authoritarian. This is trademark authoritarianism. He's an existential threat to democracy. Skådespelaren Robert De Niro kallar honom sjuk. He's sick. He is really, genuinely a sick person. He just can't be anywhere near the office of the presidency. Och presidenthustrun Jill Biden kallar kort och gott Trump för ondskefull. He's evil! Jag försöker inte att förminska Trumps förolämpningar, men jag konstaterar att förolämpningar, vulgariteter och fula påhopp förekommer från båda sidor inom amerikansk politik. Men mycket lite av detta återges i svensk media. Trump har även återkommande angripits för att utnyttja våldsförhärligande retorik mot sina motståndare. Men det enda exempel jag kunnat hitta där republikanska politiker, journalister och opinionsbildare uttryckt explicita våldsbudskap riktade mot demokraternas president och presidentkandidat är en osmaklig bild där Joe Biden ligger bunden i en bil. Former President Donald Trump setting off a firestorm of controversy. Trump posted a video on Friday, this one featuring an image of President Joe Biden hogtied on the back of that pickup truck. The Biden campaign is blasting the post as inciting political violence. Detta är naturligtvis klandervärt, men samtidigt svämmar internet över med demokratiska politiker, journalister och opinionsbildare som uttrycker explicita våldsbudskap riktade mot Donald Trump. I upptakten till valrörelsen 2015 sa den amerikanske politiska strategen Rick Wilson att man måste sätta en kula i Trump. They're still going to have to go out and put a bullet in Donald Trump, and that's a fact. Under valrörelsen 2016 sa dåvarande vicepresident Joe Biden vid upprepade tillfällen att han ville slå skiten ur Trump bakom skolgymmet. Press always asks me, don't I wish I were debating him? No, I wish we were in high school I could take him behind the gym. That's what I wish. If we were in high school I'd take him behind the gym and beat the hell out of him. Samma år sa sig den demokratiske senatorn John Tester vilja slå Trump i ansiktet. I think you need to go back and punch him in the face. 2018 frågade sig den dåvarande talmannen Nancy Pelosi varför det inte var upplopp i hela landet sedan Trump tillträtt som president, vilket följdes av en önskan om att slå honom medvetslös. I just don't even know why there aren't uprisings all over the country, and maybe there will be. Nobody comes, I'm going to punch him out. This is my mom, I would pay to see that. I'm waiting for this. Samma år skrev senator Maria Chappelle Nadal på Facebook att hon ville att Donald Trump skulle mördas. A Missouri state lawmaker is in hot water after posting on Facebook she wanted the president to be assassinated. Strax efter detta uppmanade även MSNBC-ankaret Nicole Wallace till att slå Trump i ansiktet. I told Jeb Bush after that debate that I thought he should have punched him in the face. Något senare sa sig den demokratiska senatorn Cory Booker vilja ge Trump på käften. My testosterone sometimes makes me want to feel like punching him. Senare samma år publicerade även den demokratiska politikern Cynthia Johnson ett hotfullt videoinlägg där hon bland annat varnade Trump och hans anhängare för att röra sig oförsiktigt och uppmanade soldater att låta dem betala. This is just a warning to you Trumpers. Be careful. Walk lightly. We ain't playing with you. Enough of the shenanigans. Enough is enough. And for those of you
who are soldiers. You know how to do it. Do it right. Be in order. Make them pay. Jag försöker på inget sätt förminska Trumps brutalitet. Men jag konstaterar att demokratiska politiker, journalister och opinionsbildare har uttryckt betydligt fler och betydligt värre explicita våldsbudskap riktade mot Trump än vad Donald Trump har riktat mot andra. Men inget av detta återges i svensk media. Trump har även anklagats för att ha många dåliga policies. Jag håller med om detta. Han är protektionist och vill införa handelstullar. Han svajar i stödet till både Ukraina och NATO och riskerar att introducera politiskt godtycke i den amerikanska ekonomin. Kamala Harris policies är dock minst lika illa, för utöver protektionism så kräver hon bland annat politisk kontroll av yttrandefriheten i sociala medier. You can't say that you have one rule for Facebook and you have a different rule for Twitter. The same rule has to apply, which is that there has to be a responsibility that is placed on these social media sites to understand their power. They are directly speaking to millions and millions of people without any level of oversight or regulation, and that has to stop. Harris vill även introducera beskattning av orealiserade tillgångar, vilket riskerar att hämma amerikanska företags tillväxtmöjligheter. Unrealized capital gains, mainly those are profits on things that you haven't actually gotten yet. So if you own a property and the rising value of that has led to more taxes, that is your unrealized capital gains, and that is where there's a big distinction here. Harris har också återkommande sagt sig vilja nationalisera privata patent, vilket skulle slå undan företagens förutsättningar för att investera i ny produktutveckling. I will snatch their patent so that we will take over. And yes, we can do that. Yes, we can do that. Yes, we can do that. It's the question is, do you have the will to do it? I have the will to do it. Harris driver även på för etnisk kvotering till både universitet och styrelser och uttryckte mycket stort missnöje när högsta domstolen nyligen röstade bort så kallad affirmative action och istället företrädde färgblind meritokrati. The highest court in our land just made a decision today on affirmative action. Not fully understand the importance of equal opportunity, being blind to the strength that diversity brings to classrooms, to boardrooms. Jag försöker på inget sätt förminska Trumps dåliga policies. Men jag konstaterar att Harris dåliga policies på flera plan faktiskt vore farligare för den amerikanska demokratin än vad Trumps dåliga förslag är. Men inget av detta återges i svensk media. Som jag inledningsvis sa är denna video inte ett försvar av Donald Trump. Men ur ett demokratiskt perspektiv ser det faktiskt inget vidare ut att hans motståndare konsekvent kallar honom fascist, jämför honom med Hitler och beskriver hela hans existens som ett hot mot demokratin. Det är inte heller speciellt snyggt att man under en pågående valrörelse även försökt ruinera honom, fängsla honom och till och med försökt förbjuda honom från att ställa upp som presidentkandidat. Tvärtom tror jag att all denna antipati från etablerade medier och uppburna politiker har ökat stödet för Trump i form av att skapa en David och Goliat-konflikt mellan en maktfullkomlig byråkrati som försöker krossa en ensam underdog. Ytterst handlar denna konflikt varken om pengar, utbildning eller socioekonomisk status, utan är en klasskamp där vanliga arbetande människor upplever sig vara både föraktade och överkörda av en självgod tjänstemannaklass som vill styra över deras värdegrund, över deras rätt att uttrycka sig och över deras förhållande till en massa esoterisk identitetspolitik som de aldrig bett om.
Allt detta sammanfattas på ett närmast oöverträffat sätt av Hillary Clintons drypande föraktfulla beskrivning av Trumps väljare som en samling förkastliga människor. You could put half of Trump's supporters into what I call the basket of deplorables. Right? The racist, sexist, homophobic, xenophobic, Islamophobic, you name it. Trumps valseger bör därför ytterst tolkas som de vanliga arbetande medborgarnas resta finger till denna föraktfulla och egenmäktiga tjänstemannaklass. Men inget av detta återges i svensk media, eftersom de svenska medierna själva är just den klass som väljarna gav fingret. Detta uttalande utgör en generalisering och mot bakgrund av det här så vill Aktuellt understryka att redaktionen till fullo tar avstånd från detta uttalande. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att svensk media behöver nyanseras. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.